Hemma Bäst ikväll så ska ni få träffa inredaren Ulrika. Ulrika ska inreda en källare i ett hus i Forshaga. Så kommer hon ge lite tips och idéer. Och dessutom, missa inte slutet av programmet, då får du veta hur du har chansen att vinna och få inredet hemma hos just dig. Och stanna kvar. Ulrika Moling är uppväxt med inredning och jobbar idag med inredning och homestyling. När jag homestylar så gör jag ordning en bostad för en försäljning. Man vill presentera bostaden på bästa sätt för att så många som möjligt ska tycka om det och kunna bo in sig själva direkt. Så man plockar bort de personliga detaljerna och det ska fortfarande vara mysigt och trevligt, men man skalar av så att man kan se rummet på bästa sätt. När jag inreder, då tar man ju reda på vad kanske 4-5 stycken gillar och vad de ska göra i huset och så vidare. Så att då blir det mer specifikt till den familjen. När jag får en kund så får man göra en behovsanalys, alltså ta reda på vad ska kunden ha rummet till. Och lite grann vad det är för smak och stil som eftersträvas då. Jag brukar tömma rummet först helt och hållet och så får kunden peka på vad som de tycker är fint och vad som är fult. Så förhoppningsvis får vi plocka bort det som är fult. Kanske komplettera med någonting nytt. Du jobbar mycket med att använda det man redan har, eller? Ja, jag tycker att det är bra om man kan göra det. Det behöver inte vara jättedyrt och ha det fint hemma. Använda det man har och naturmaterial och måla om kanske. Det är väl bara att köra igång och plocka egentligen. Jag pratar med hon som äger det här huset, hur hon vill ha det. Då ska det fungera som ett allt-i-allo-rum, lekrum och lite kontor. Så då har vi tänkt att det ska vara lite Ernst-stil som ägarinnan förklarade för mig. Vitt, vi ska måla bordet här, vi ska ha lite cement och lite, ja, lite ruffig stil. Så. Försöka använda sånt som redan finns. Ett väldigt enkelt tips som inte kostar så mycket pengar, det är faktiskt att köpa en burk färg och måla om det man redan har. Och det här bordet börjar vi då med att slipa lite grann och köra med målartvätt. Och sen så har jag tänkt att det ska bli högblankt. Så att det ska kännas lite mer modernt än det här furabordet. Jag brukar använda vattenbaserad färg. Dels så torkar det snabbare och sen så blir det inte samma lukt. Den härdar också snabbare. En oljebaserad tar ganska lång tid innan man kan ställa någonting på den. Men så ja, så det kör vi med. Så, till exempel ek så måste man grunda ganska bra innan. För det vill gärna slå igenom och bli lite gult om man ska måla vitt till exempel. Svart går ju bra. Egentligen så tycker jag när man målar trämöbler att man ska ha penseldrag, det blir snyggast. Men i och med att det här blir högblankt då, så funkar det att rolla tycker jag om den. Och det ska ju täcka då såklart när det är högblankt. Den här soffan, den har sett sina bästa dagar. Och ibland kanske man inte har råd eller lust att gå och köpa sig en ny soffa. Då kan man ta ett gammalt överkast och täcka över lite snyggt. Väldigt praktiskt också om barna spiller saft på till exempel. Kan man riva av och tvätta. Det är väldigt mycket shabby chic, alltså det här med att köpa gamla möbler och måla vitt och skrutta till det genom att slipa lite grann på kanter och så vidare. Till det som brukar de satsa på zink och lite luffarslöjd och linnedetaljer. Jag vill gärna jämföra inredning med musik. Och
Alla vill ju ha trevlig musik runt omkring sig och de flesta kan faktiskt höra när det inte låter riktigt bra. Men inte så många kan avgöra vilken ton det var som sjöngs falskt till exempel. Samma sak är med inredning. Man kanske känner att men det känns inte riktigt bra i det här rummet. Då är det någonting som sjunger falskt. Och då kan jag gå in och hjälpa till och tala om att det kanske är tavlor som ska flyttas på eller man ska byta färg någonstans. Så att på så vis så stämmer det överens. Ja, och sen så kan man ju också blanda pop och rock och klassiskt och så vidare i musikvärlden. Och det kan du även göra i inredningsvärlden. Alltså blanda lite tuffare stil med lite mjukare. Det gäller bara att ha den rätta touchen på det hela så att det blir balans. Det var ju tanken då att vi skulle försöka göra en harmonisk miljö och använda så mycket som möjligt av det som redan fanns. Och det fanns ju, vi hade svärden här som jag tyckte var väldigt snygga. Fårskinsfällen, mattan, vi har målat bordet. Och det fanns lite gjutjärn, vi har försökt använda lite naturmaterial. Cement har vi där uppe, lite mossa och grenar och sånt utifrån. Ja, mossan var du i trädgården och hämtade. Ja, det är stora svarta hål där nu. Men det är snyggt inne. Skrivbordet, där har du vänt på. Ja, jag ville öppna upp här lite grann så att det blev lättare för familjen att umgås här inne. Pappan vill sitta vid skrivbordet och barnen vill spela tv-spel. Förut stod skrivbordet lite i vägen, tycker jag. Om man vill ha det vitt hemma så tycker jag att det är lite roligare om man blandar lite olika strukturer och blankt och matt och grovt och för att få lite liv även i ett hem som är vitt. Det blir platt, det kan bli lite tråkigt om man använder. Om man köper en stor färgburk och målar allt i samma så det kan se lite platt och tråkigt ut. Men det blir lite mer liv när det blir olika struktur på det hela. Chansen att vinna och få inrätt hemma hos dig. Så det vi behöver göra är att mejla in en bild på det rum du vill ha inrätt och varför. Och bilden, ja, den mejlar du till mig, therese@kanal12.se. Och senast den 19 november så vill jag ha ditt mejl.